Alltså maj månad, det är en fantastisk tid i trädgården. När allting slår ut, man ser den första fjärilen, humlorna surrar och fåglarna sjunger. Och allting börjar blomma. Det här är en vildtulpan. Den är särskilt trevlig för bina eftersom den liksom riktigt visar upp sig. Hej, här är jag, kommer hälsa på. Jag hälsar på i Lidköping söndagen den 22 maj. Då ska jag prata om alla som ska trivas i trädgården. Våra fantastiska gröna rum som vi ska njuta av just nu. Kom och lyssna, du också.